Ur startblocken upp genom första kurvan så är det ganska jämnt mellan tjejerna här. Det är ingen direkt som utmärker sig genom att ha öppnat starkare än någon annan. Vi ska se hur det blir här när de har gjort igenom den andra kurvan. Det är så att det kanske är... Ja, det ser ut att vara Lynette Morgan som är den som tar kommandot nu när klockan ringer. Hon utmanas utvändigt av Sara Rönnby i enhörna. Tar följt av Sofia Lindetäby och Danrys Malin Trådsös på fjärde plats. Och det är ganska tajt in på sista kurvan mellan just de här tre främsta tjejerna. Morgan, Rönnby och Linde. Vi ska se här vem som har de mesta krafterna i upploppet. Och det är fortfarande Hammarby Lynette Morgan som är i ledningen, men utmanas nu på bred front både av Enhörna och Täbys. Ja, men det är Morgan som till slut tar hem det och Sofia Linde Täby är den som kniper andra platsen för Sara Rönnby Enhörna. Och på fjärde plats Malin Trådsös Danderyd.